Jag sitter här med Sveriges största reggae-stjärna, Syster Sol, Elisabeth Sandblom som du egentligen heter. Ja, precis. Jag har lyssnat väldigt mycket på Peps Persson genom åren. Hans reggae har liksom... Eller jag tänkte säga det som största, vet jag inte. Det finns men stora... du är, ska vi säga, arvtagare då eller någonting. Jag tycker i alla fall att du hävdar dig grymt bra. Jag gillar ditt sväng väldigt, väldigt mycket. Du släppte Tomma gator, nya singeln i veckan. Som vill sätta fokus på flyktingsituationen i världen. Väldigt viktig och bra låt tycker jag. Berätta, hur gick det här till? Hur tankarna, hur föddes detta? Ja, alltså tankarna föddes från början när jag hade sett den här dokumentären Collateral Damage. Det var ju, det läckte ut en film från USAs militär till Wikileaks om hur man bombar en hel stad i Irak. Och det var massa familjer som dog i det här. Och då föddes tanken liksom att jag ville skriva någonting om den grejen och hur det känns när helt plötsligt, bara med en knapptryckning, så kan man göra att hela familjer, hela liv bara raseras på en sekund så här. Och försöka sätta sig in i den grejen. Och det har tagit mig 2 år att få klart den här låten. Oj, för att jag liksom har inte varit med om det själv och jag kände att jag behövde liksom förstå vad det är för mekanismer i människan som gör att man klarar av att trycka på den där knappen. Mm. För så lång tid brukar det inte ta att skriva låta för Nej, dig? Nej, det brukar det inte göra. Och det säger ju en del också om komplexiteten i det hela som du var inne på. Idag med oss och rappar på scenen, det är 16-åriga Pervane från Afghanistan som har hjälpt dig en del, vet du. Du får berätta om Pervane och varför hon är med dig. Ja, nej men jag satt i studion där och jobbade med den här låten och så kände jag bara, men fan, jag behöver liksom ha någon som har varit med om det här. Mm. Som kan berätta hur det känns att förlora allt och behöva fly sitt hem. Och då ringer det i telefonen och då är det en tjej som jobbar med en kupp som heter Tillsammans kupp som är för ensamkommande flyktingbarn. Och frågade om jag ville spela där. Och då bara sa jag bara, du ringer så himla rätt i tiden nu. För att jag letar efter någon som kan vara med på min låt och det vore fantastiskt om det kunde vara en ensamkommande som kunde förklara hur det känns. Liksom. Och då efter mycket moment så hittade jag Pervane och hon bara kom in och ägde studion. Liksom. Du kallar henne din viktigaste gästartist någonsin. Ja, men det är hon. För att hon, liksom, hon har lärt mig väldigt mycket om vad som är viktigt i livet. Och så. Mm. Lopad historik, droppar klyschor på repeat i en textrad i refrängen. Mm. Berätta, vad menar du? Men jag menar liksom att det här är, ju, det är inget nytt fenomen vi ser där med krig och elände och massförflyttningar och så vidare. Det har liksom skett historiskt sett ända sedan människans uppkomst. Så att säga. Mm. Och jag tycker det är bara intressant att så här reflektera över den grejen och så här mer och mer försöka utforska vad är det för mekanismer som sagt som gör att vi människor... Och vad har du kommit fram till då? Vad är det för mekanismer? Ja, alltså det jag känner är en av de största grejerna, det är bristen på empati alltså. Att man inte har förmågan att sätta sig in i hur det är för en annan människa. Att man bara ser kanske siffror eller statistik eller... Inte vet jag, när man sitter och kör en drönare, då kan jag tänka mig att man liksom inte förstår att det faktiskt är människor med sina, som liksom har varit små barn som har ammats av sina mammor och att det är livsöden. Liksom. Mm. Och det är någonting som jag tror att vi har ju förmågan till empati. Och då tänker jag att kan man kultivera den ännu mer, kanske vi skulle kunna ha det lite najsare och komma på bra lösningar också för hur vi ska kunna leva tillsammans på den här jorden. Du, vad har Pervane lärt dig då? Vad är det, vad har hon liksom bidragit med? Du säger ökat förståelsen kanske och så vidare. Men vad pratar ni om? Alltså vi pratar om allt möjligt. Ja. Men framförallt är det hon har lärt mig att det finns ingen tid med bullshit. Liksom, utan det är bara att köra. Hon sa det, hon bara, jag är jättenervös. Så när hon klev in i studion så är det första hon gör det att bara leverera värsta... rappen liksom. Ja. Och jag trodde att det skulle ta lång tid, att vi skulle få jobba fram någonting, men hon bara levererar på en gång. Och det är för att hon har liksom inte, hon har sett skit liksom i sitt liv och det finns ingen mening med att så haka upp sig på trivialiteter. Inte sagt att man ska skjuta dem, trycka undan dem, men man kan känna dem, man kan köra ändå liksom. Mm. Det är största lärdomen. Hon är här utan föräldrar och annat och sådär. Alltså hon har
kanske inte mycket kvar. Hon har förlorat mycket i livet. Du bor i en privilegierad del av världen. Exakt. Det är ganska stor spann däremellan, så att säga. Och det är ganska, att leva då i, kan du känna lite då ett samvete någon gång av att du har det så bra och att andra har det så dåligt, eller? Nej, jag tycker inte dåligt samvete känner jag inte. Däremot känner jag ett kanske mer så här ansvar att använda mitt liv, mitt privilegierade liv till att så här, göra något bra. Liksom. Mm. Ja, det gör du. Du gör mycket, Isabelle. Och den här låten ska vi få höra nu. Du kan väl ta plats på scenen. Du kan, innan du reser dig bara, så kommer du ge dig ut och lira nu. Du spelar förresten på We Are Stockholm-festivalen här i veckan, va? Eller? Ja, det gjorde jag. Ja. Jag har redan gjort det. Ja. Nej, nu är det faktiskt turnéuppehåll här till april. Så nu ska jag in i studion. Och göra mer. Ja, mer bra och viktig musik. Men då gör vi så att då njuter vi av Tomma gator med Per Wanne som är med i studion idag. Och så har du en DJ också som får berätta vad hon... Absolut. Ja, härligt. Ta plats! Tack så mycket. Nöje att ha det här. Syster Sol alltså. Och medan